Välkomna till Berättarnätet Öst. Vi är en ideell förening som ägnar oss åt muntligt berättande. Och vi ska presentera vår verksamhet. Det är jag, Jörgen och kollega Johan. Vi ska presentera verksamheten, så ska vi också berätta en kort historia för er som finns spridd över hela världen. Och ja, vi ska berätta den tillsammans. Ja, nu kanske ni tror att muntligt berättande bara är sagor. Så är det för några av oss. Till en del ska man säga, men muntligt berättande, det är ju så mycket mer. Skrönor, fabler, myter, historiska berättelser, politik och kärlek förstås. Alltså muntligt berättande, det är allt som hör livet till. Och lite till. Du måste tala tydligt, Johan. Va? Tala lite tydligare, för att den här talförståelseappen som vi har i datorn, den ska kunna analysera ljudet och göra textremsor av det. Vi håller ju på med den här videon så att det blir begripligt för alla, även de som inte hör så bra. Så ska vi berätta den här historien alltså som finns spridd över hela världen, och vi ska berätta den på 2 tillsammans. Vi är en förening som sagt som samlar 80 medlemmar. Vi har funnits i ungefär 20 år. Och vi arrangerar då evenemang kring muntligt berättande. Berättarkaféer, kurser, workshops. Vi arrangerar tävlingen Berättarslam varje år. Och på sommaren i Gamla stan, Berättarnas torg. Ja. En vecka efter midsommar så är det berättare från hela landet och även från Berättarnätet Öst. Och det är på 19:e året! Ja. Och eller så åker vi ut i Stockholms skärgård tillsammans med lokala arrangörer på plats, på bygdegårdar eller andra kulturhusföreningar där. Så har vi med stöd av Region Stockholm faktiskt gjort 10 olika besök senaste året. Och vi gör saker även på Stadsmuseet i Stockholm. Nu ska vi berätta för er en liten historia spridd över hela världen som handlar om döden. Men avskräck inte våra tittare direkt här. Det är ju en fin omtyckt berättelse, lite otäckt. Vet du att den finns spridd i hela världen? Jo, jag sa det precis. Så. Det var en gång en kung. Ja, typisk saga alltså. Och hans trädgårdsmästare. Kungen hade en stor, fantastisk rosenträdgård alldeles i anslutning till det stora slottet. Ja, han hade ju flera slott. I alla fall särskilt ett sommarslott. Som också hade en rosenträdgård, fast lite mindre. En av kungens närmaste förtrogna var inte en minister. Nej, ingen general, utan det var hans trädgårdsmästare. Han var en mycket kunnig och erfaren man och närmast en mästare i skötsel av den fantastiska rosenbuskodlingen. Ja. Och folk de vallfärdade från alla håll för att konsultera denna trädgårdsmästare i frågor som gällde just rosenbusksodling, och olika sorter kanske, och hur mycket vatten rosorna behövde, vilken slags gödsel, alla möjliga saker. Ja, ni har bilden framför er. Och en morgon när trädgårdsmästaren var ute och gick i rosenträdgården med sin sekatör i högsta hugg, så var han på väg mot den mest doftande, mest ljuvliga, helt fantastiska rosenbusken med djupt rosenröda blommor, när han kände att det var helt plötsligt väldigt kallt. Och så kom han dit och så tittade han under busken, och där låg en man. Johan, där är kameran. Va? Där är kameran. Rikta dig in i kameran. Det är ju bara du och jag här. Det finns ju ingen publik förutom möjligtvis in i kameran. Om du riktar dig till dem. Men alltså jag har varit med i tv. Och då är det så att man aldrig ska rikta sig rakt in i kameran. Nej, jag vet. Så är det ju. Men det är ju ingen annan publik här i det här rummet. Det är du och jag, och vi sitter här och vi ska berätta den här historien. Vi har 10 minuter på oss max för att förmedla det här med BNÖ till vår verksamhet. Så. Och så sagan. Och nu så, fortsätt nu. Johan. Ja, men fortsätt du. Alltså jag blir lite störd. Alltså jag tappar fokus här. Och det är liksom
prata om vart man ska rikta sig och det finns ingen publik och alla möjliga i rummet har åsikter om vad jag ska göra och hitta på. Och Johan, förlåt. Jag vet, det är ju bara du och jag här. Och jag tänker, de som ska ta del av det här, de finns inne i kameran. Så att om du föreställer dig att det är vår publik, att de finns där. Så kör nu, berätta. Vi håller oss till berättelsen. Ja, absolut. Men fortsätt du. Så kan jag fylla i om du tappar tråden. Om jag tappar tråden? Nej, jag skulle inte tro det. Ja. Vad var det nu då? Jo, trädgårdsmästaren, han var i Rosenträdgården och så såg han att det låg någon och sov som det verkade. En gråvit, blek, sjaskig figur som låg magerlagd, eländig och var där på marken. Snarkade, eller? Ja, han snarkade på ett ihåligt och tomt sätt. Och vår trädgårdsmästare, han gick fram till figuren, petade på honom med sin fot. Och figuren, han vände sitt ansikte. Var det inte riktigt? Nej, ett grinande kranium med tomma, mörka ögonhålor. Trädgårdsmästaren började känna ett starkt obehag. Han blev skräckslagen. Han insåg ju att det var självaste döden som låg under rosenbusken. Och vem hade han kommit för att hämta? Han själv! Trädgårdsmästaren! Döden var ute efter att hämta honom! Så han tänkte att det är bäst att inte väcka honom här utan låta honom sova. Så att han begav sig iväg därifrån så fort han kunde. Han rusade upp till slottet, bankade på porten, blev insläppt upp till kungen. Och kungen han sa, ja men kära trädgårdsmästare, hur är det fatt? Vad är det frågan om? Du verkar alldeles upprörd. Vad stirrar du på? Jag tror jag har fått syn på publiken. Jag kan se några av dem. Jaha. Ja, det var ju bra. Han berättade för kungen att han hade sett döden i Rosenträdgården och att han var ute efter just honom. Men att han hade lyckats undkomma, i alla fall för stunden. Darrande av dödsångest bad den stackars trädgårdsmästaren kungen om tillåtelse att få fly och gömma sig i kungens sommarpalats, vilket han fick. Han fick också tillåtelse att få låna kungens favoritmustang. Så trädgårdsmästaren skyndade ner till stallet och strax därpå så for han red iväg i spårsträck mot sommarpalatset. Och kungen, han begav sig ner i Rosenträdgården längst bort till den där speciella rosenbusken, den doftande och vackra röda, under den där döden låg. Och så petade han på döden med sin fot och döden brrr. Och så reste han sig upp dubbelt så lång men hälften så smal som kungen och bugade. Och kungen frågade döden om vad han hade för ärende att skaffa i hans rosenträdgård. Och döden, han svarade, jag ber så mycket om ursäkt att jag har gjort intrång här. Men jag var trött och var tvungen att vila. Jag är på väg till en annan plats för att hämta någon, men inte förrän i afton. Och så log döden ett brett, läpplöst leende. Och sen begav han sig i samma riktning iväg som trädgårdsmästaren nyss hade ridit. Iväg mot kungens sommarpalats. Ja, det var vad vi hade att bjuda på här. Och vi hoppas att ni har haft det rysligt trevligt. Och vem vet vad framtiden har att bjuda på. Ni är välkomna att besöka oss på några av våra evenemang som vi har. Ni kan ta reda på var och när och hur på vår hemsida. Vi ses! Vad tänker man? Kan man undfly sitt öde? Jag måste be en av er att gå, för man får bara vara 8 i publiken. Ja, men det behövs inte. Vi kan gå allihop. Vi är klara. Ja, vi är klara.